söndag 11:32. Ingen bra söndag. Jag är väldigt tung i huvudet, det är väldigt varmt. Jag drack för lite igår, både med kaffe och med vatten, definitivt vatten. Så jag fick ett bakslag idag och att jag inte lär mig. Åh, gud. När man gör nummer två så är det lite så att man kan hjälpa till att trycka. Det går inte, då spänner det i hela huvudet. Så att jag vill inte ha någon kommentar att jag klagar över mitt huvud så överlag, för att detta är, jag vet varför jag har ont i huvudet. Som sagt, jag har slarvat med att dricka. Och John har druckit en liter en gång i timmen. Och klockan var ju 11:30 nu. Så jag drack ungefär vid 11. För jag åt tidig lunch. Och jag, när jag steg upp så var jag uppe 8:45. Alltså jag kunde inte äta. Jag satt och blundade under tiden jag åt. Så dåligt mådde jag. Så det var bara till att blanda en sån här brustablett. Jag kallar det för vattenersättning. Men jag lovade, så jag fick klunka den. Och sen med vatten och lite kaffe. Jag har kaffe i kylen. Jag ska ta mig två klunkar sen. När jag är färdig här. Jag... Jag fixat med mina tabletter. Jag tog inte min medicin igår. Jätteslarvigt det också. Men det är jättemärkligt att jag inte har känt av hjärtat. Min puls. Det är ju den som är viktigast. P-pillan, den kan man ju sluta när man vill med. Det kan man göra med den medicinen också, till pulsen överlag. Men ja, det var väldigt märkligt att jag inte kände av det. Överlag. Och inte ens på kvällen det heller. Att inte ens en tanke på. Och jag, har jag tagit min medicin? Ingenting sånt överhuvudtaget. Jättekonstigt. För min del. Jag har slarvat. Och då har jag fått ta medicinen. På. Sen natt kväll. Mitt hår. Jag har då kanske lagt sig tillbaka nu efter jag har vilat i soffan. Jag har varit liggandes. Jag har inte kunnat med någonting faktiskt. Men jag tänkte jag måste lösa det här med detta här. Så maten kan jag lösa med imorgon. Jag slutar ju 11:30. Så då kan jag liksom fokusera på maten. Jag vet inte hur jag ska lösa det med träningen, för det är för varmt. Jag känner att jag blir så besviken på mig själv när jag inte orkar träna det jag vill träna. Men om det går fort med maten, med planeringen och så, så kommer jag kanske ställa mig och så tränar jag tills jag inte kan mer. Men det är ju det att jag förlorar ju väldigt mycket vätska. Det gör vi alla seriöst. Jag pratar inte bara om mig själv så. Men i och med att jag är så lätt påverkad så måste jag verkligen tänka på hur mycket jag dricker hela tiden. Och det är jättejobbigt och lite så. Det kan vara lite stressande överlag också, att man får inte glömma dricka. När jag är så här lättpåverkad. Och jag kommer ihåg 2018 var det sån här helvetesvärme också. Jag älskar det. Jag har velat ha. Jag kommer ihåg 2019. Jag ville ha den värmen tillbaka. Men 2019. Under 2018. Så kände jag inte av någonting med det här med vätska. Jag vet inte om jag drack så mycket jag skulle, eller om jag drack mer eller någonting sånt. Jag har ingen koll överhuvudtaget. 2019, jag mår jättekonstigt. Jag mår konstigt illa. Jag, alltså liksom, det bara sådär. Bara vänder under sommaren liksom. Och då blev det att jag började dricka de här brustabletterna. Jag kan faktiskt visa i återkommande. De här,
Jag köper detta på apoteket. Jag vet inte om man kan köpa dem på Lidl eller någon annanstans så överlag. Men jag köpte detta på apoteket i alla fall. Och jag, de senaste gångerna har jag blandat med för mycket vatten. Jag har inte... Jag har mätt upp med 2 deciliter och det ska vara 1 deciliter och lite till. Men nu kör jag 1,5 deciliter istället. För det här, jag har jättesvårt för att mäta om inte jag har streck i där. Men nu har jag ju sådana permanenta pennor i sig. Så mamma skulle kunna göra ett streck på ett ungefär. Vad jag ska ha. Så jag kan bara ha den till det här liksom. Till brustabletten. Seriöst. Det skulle vi kunna gjort. Det var ju smart. Det var ju riktigt. Jag hoppas på att pennan fastnar på den här plasten bara. Yes, yes, yes. Det var mitt huvud och mitt drickande när det gäller vatten. Ja. Mina naglar. Den har jag åkt av. Den har jag åkt av. Men så här ser de ut. Jag ska sätta på dem igen. Men jag orkar inte idag. Jag ska sätta på dem imorgon bitti. För det går snabbt eller senare ikväll. Men liksom. Och den har jag tejpat för att den ramlade av redan igår kväll. Så att jag vill inte fastna med täcke. Och känna så att det var obehag och sånt. Så att det har inte gått sönder. Det var bara liksom. Ja. För att det inte skulle vara obehagligt överlag. Men det är mitt nagellack. Som jag har tagit på de här naglarna. Alltså jag trivs så bra med det här. Alltså seriöst, jag trivs så fucking bra med det här. Så att jag kommer att fortsätta. Men jag har haft ett rent helvete med att de ska sitta kvar. Jag vet inte om det är någonting med limmet. Eller om det är mina naglar. Men jag är envis. Det är jag som ska sätta dem på plats. Jag ska faktiskt köpa sådana klämmor. Jag kollar på fyndig.se. För jag ska ju handla där ändå. Vilket fall som. Och där finns där så att man sätter på naglar med lim och sen ska man trycka fast en klämma här över. Jag nästan går utanför kameran. Här över på något jäkla vänster. Som gör att den ska, om jag fattar det rätt så är det för att den ska klämma fast naglan. Så jag tänkte, jag vet inte om jag ska köpa 5 eller om jag ska köpa... En var rätt dyr. Det måste jag erkänna. Och 5 blir ju dyrare. Men då kan jag klämma på fler fingrar. Och liksom limma, trycka, limma, trycka. Alltså liksom. Så jag har fler under tryck. Så. Nu trycker jag ju själv. Och det verkar inte funka riktigt. Men... Slutpratat om mina naglar. Jag har haft denna som kladdbok. Och har diggat det så mycket. Och älskat denna boken. Jag gjorde en liten video om det här igår. Men jag kommer inte lägga till den. För den tog 30 minuter. Och jag kan inte klippa i den. Det går inte. Och ni vill inte lyssna på vad jag har att säga där. Det är bara... dravel. Men jag ville spela in det för att det blev lite roligare överlag för mig själv också. För att det var liksom att jag pratade till någon istället bara med mig själv överlag. Men i alla fall, denna får läggas åt sidan. Men den kostar bara mig 15 kronor på second hand. Så att jag gråter inte blod. Jag hade nog gråtit mer om jag inte hade köpt den här. Faktiskt. Så att, men den får läggas åt sidan. Jag ska skriva av en liten del av det från den här. Till, jag ska gå över... Den här, en vanlig hederlig skrivbok helt enkelt. Jag vet inte var jag har köpt denna någonstans, men jag tror att den kommer från Dollar Store. Jag har inte använt den, den är helt clean. Jätteskönt, verkligen. Och jag kan riva av sidorna. Och det kan också vara ett positivt på, alltså så den slipper och riva av så jag förstör de här. Och sen kan jag också lägga den så här överlag.
Faktiskt. Nej, men det ska bli skönt faktiskt att gå över till det här. Jag måste bara... Ja, jag är så glad att jag ska förstöra boken. men sen ska jag ha... Jag har haft sån permanent penna. Jag har ingen här. Svart i denna. Det har funkat, absolut. Men jag vill kunna sudda. Och helst nu när jag almanacka under en månadstid. Och jag kan inte ändra i denna. Jag måste göra om alltihopa. För att mammas chef har ju ändrat. Och jag tänkte liksom, jag bara struntar i det. Hör det som det är och kör liksom. Men jag trivs inte riktigt med hur jag har skrivit det heller. Jag kan visa här. Jag har planerat haj. Och... Jag har planerat på den sidan. Så det blir lite krångel när jag ska bläddra. Det är det jag tycker är... Det var en bra tanke. Det var jätte... faktiskt. Överlag. Så ja. Och jag tänkte faktiskt se om jag skulle... Här är längre. För jag har ju gjort 2 veckor. Tjusenhetsan. 2 veckor. Här... på vardera sida i och med att en månad. Och det skulle jag kunna göra här också. Ska hämta min linjal. Och nu har jag ju den också, så nu kan jag sudda. Och jag ska ju köpa nya pennor. Så jag längtar tills jag ska köpa nya pennor. Så 3-pack. Alltså för man blir ledigare eller vad. Men då ska jag börja med den turkosblåa. För jag kommer att köpa om där är. Det går på lite så. Om det finns den som jag egentligen vill ha, då är det lila, turkosblå och rosa. Det är de 3 färgerna som ligger närmast jämte till den lila pennan. Och sen får jag använda den turkosblåa först och sen den rosa och sen sparar jag faktiskt den lila till sist liksom. Så yes, men jag ska hämta linjalen. Och så ska jag sitta och mäcka en liten stund här så länge jag känner jag orkar. Jag avslutar inte riktigt än. Jag gör inte det. Men i alla fall, vi ses under dagen. Jag gör i alla fall ett litet avslut senare. Men i alla fall, jag vill ses senare. I am back. Det är ju detta jag menar att jag kan ta fram det här nu. Det är ju kortare. Det är bättre där. Men det blev inte lika bra här. Det är ju det här med mitt hår. I'm coming back. Så. Det ser väldigt ojämnt ut. Och den är ju... Ja just det, kommer ni ihåg? Jag störde mig som fan på den. Krusidullen där. Nu måste jag ju kolla hur mycket klockan är igen. 15:54, så det är middagsdags. Jag ska göra steak upp snitzel. Jag är jättenödig för jag har druckit mycket vatten och druckit kaffe. Och det kaffet var ju för också för att jag slarvade med att dricka kaffe igår. Jag ska dricka mer kaffe idag. Kallt kaffe. Jag ska koka också så jag kan frysa in. Och det sköter ju sig själv. Så det är rätt skönt. Det har åskat. Torr åska vill jag ha det till. Så inga blixtar. Det var rätt långt borta men ändå inte. Det var liksom inte mitt över här. Men man hörde mullrat. Alltså eller ja. Och den var långa. Långa, utdragna mullag. Alltså, och jag älskar åska. Men torr åska, det betyder, som jag har fått förklara, att det regnar inte med åskar. Och om det skulle vara så att blixten skulle slå ner någonstans och det inte regnar, då börjar det, kan det börja brinna. Och sen kan det vara att blixten behöver inte synas heller när det slår ner. Så det är ju liksom en osynlig blixt. Alltså det är så. Det är bortom min värld. Då blir det möjligt igen. Så liksom. Men jag måste på toa. Gud, jag har på att kissa på mig.
Så, då var jag färdig på toa. Herregud, det tog sig en liten stund. Det är ju lite så att under tiden jag sitter där så blir jag nödig under tiden. Så jag liksom, fast jag är färdig med nummer ett, så kan jag ändå bli mer nödig under tiden. Ja, det är, ja, nej. Jag satt upp mitt hår med en klämmis. Så det stod här rätt upp här. Det såg inte så bra ut. Jag tycker om det här. Jag tycker om detta jättemycket. Jag gör faktiskt det utöver att den bubblar ut där. Men jag kan inte göra något. Någonting åt den. Jag har inte ätit upp innan. Hej, popcorn var. Och jag har en till. Yes. Nu ska jag fixa med mat. Snyggt cell. Blir det. Jag är inte jättesugen, men jag måste äta något. Det är ju så. Och den, jag ska diska upp stekhjärnan. Jag har lagt det i blöt med diskmedel. Och det är kvalmet. Alltså nu börjar jag, jag har nu knyta den runt huvudet. För här står också stilla. Det är skönare i storrummet. Mycket, mycket skönare i storrummet. Faktiskt. Så jag har fixat med mina tabletter. Jag är nästan klar med boken, har jag på sig. Men jag har inte skrivit ut. Utan, men planeringen för den här gången. Så det är lite mer att jag ska skriva i faktiskt. Och det är en sak jag faktiskt ska kolla upp. By the way. Faktiskt ska jag göra det. Men i alla fall. Jag vill inte prata om det här. För att jag har pratat om det så mycket här inne tidigare. Och... jag är väldigt, väldigt kluven över situationen. Men jag måste se om jag hittar den här grejen. Både ute på marknaden och på YouTube. Nu snart säger jag vad det är för någonting ändå. Ni som klickar, ni klickar. I alla fall. Jag ska vi se här. Ska diska upp sen. Efter maten. För det är inte lönt att göra det nu. För jag ska ändå... jag vet inte om jag ska lägga till lite sallad. För det blev sallad över igår. Jag ska göra saft till maten istället för att dricka bara vatten. Jag har druckit jättebra med vatten. Och nu blandar jag en hel liter med saft. Så att det är bara till att dricka åt det helvete. Ja, nej men alltså, åh gud. Det har varit en jobbig förmiddag och in på eftermiddagen absolut. Men nu känner jag att nu börjar jag komma tillbaka. Så seriöst, det börjar faktiskt rätta till sig i kroppen. Och det känns jättebra. Det gör jag faktiskt det. Men det är ju, för när man mår, har mått så fruktansvärt död. När man inte kan göra något åt situationen egentligen. Men att bara vänta in och göra så gott man kan. Det drar ner en också faktiskt, i alla fall på mig. Jag är alltså allvarligt, jag är väldigt mottaglig och vad heter det, känslig, alltså inte bara känslomänniska när det gäller att gråta och sådana grejer, jag har inte med det att göra, det är känslig överlag. Men i alla fall, jag kommer att avsluta nu, jag kommer inte ha mer att komma med, och sen ses vi imorgon. Förhoppningsvis på jobb en liten stund. För jag jobbar inte helgdag. Och det ska bli så skönt. Och ändå komma ner faktiskt. Det ska faktiskt bli det. Och sen tvättar jag på tisdag morgon. Jag måste göra det för det är inbokat på eftermiddagen. Någon har tagit min eftermiddag. Fyra. Och sen. Sen kommer jag köra. Kanske tvättar till exempel på måndag nästa vecka på morgonen. Ser jag lite när det är tid helt enkelt. Nu behöver jag inte ta tisdagar så. Faktiskt. Men i alla fall. Vi ses imorgon. Ha en bra eftermiddag kväll. Jag säger redan nu godnatt. Och så gott.